så här, idag har vi Nelly Isaksson som just har kommit tillbaka från sin långvariga knäskada här och just har fått börja träna igen. Så, så hur känns det? Underbart. Underbart. Yes. Bra att kunna träna igen. Ja, jag har aldrig varit så här glad. Aldrig varit så här glad. Se så glad hon är. Som en trillande lärka helt enkelt. Vi tackar Nelly för pratstunden.